allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Alltså idag ska vi bara göra en traditionell liten haul. Jag har två enorma påsar ifrån Kicks och Sephora samt en stor kartong ifrån Lyko. Och jag tänkte bara att vi skulle göra en samlad collective haul. Jag har köpt allting själv. Inga såna liksom, det här är ingen sponsrad video, inget sånt. Och jag är bara så taggad på att dela med mig av vad jag har köpt. Majoriteten av det här, eller framförallt då Lyko och, eller förlåt, Sephora och Kicks, det köpte jag när jag var i Stockholm senast. Det är kanske en liten stund sedan när ni får den här videon. Men Lyko beställde jag hem, och det kom idag när jag skulle spela in den här haulen. Så jag tänkte, why not? Så låt mig spela in den här och visa er vad jag har köpt nyligen. Okej, låt mig börja då med Lyko-paketet. I'm excited. Alltså, jag har, oj. Det här är så jävla osmidig kartong. Ska jag ställa den mot sidan? Då kommer jag att jobba lite från sidan. Men, ja, jag gör så, jag jobbar från sidan. Jag gjorde en beställning på Lyko. Och jag gjorde det den dagen när, om ni minns här nu, det måste ha varit Singles Day eller? Så Urban Decay hade asbra rabatt. Den här kostade 170 spänn. Det här vet ni är min absoluta favorit setting spray. Och min var snart slut. Alltså ni hör ju. Det är så lite kvar. Och ni vet ju att All Nighter setting spray från Urban Decay är min absoluta ultimata favorit. Och jag köpte bara en. För att det brukar komma flera såna här erbjudanden. Typ så här på. Jag vet att Kicks bland annat har adventskalenderluckan. Så de har ju ett erbjudande varje dag i december. Och jag vet att den alltid är med där till exempel. Så det första jag köpte var Urban Decay's All Nighter Setting Spray. Sen köpte jag ett ljus faktiskt. Jag skulle inte köpa några ljus. Jag har så många doftljus. Åh gud. Jag har redan plockat bort all plast och sånt där, så att jag skulle slippa prassla så mycket. Men Yankee Candles, årets liksom ljus därifrån. Det stod att den var ny. Jag tror att den är helt ny. Det är Autumn Nature Walk. Och den här luktar, ja, den luktar så jävla gott. Jag kan inte beskriva med ord. Det här är den största storleken. Och jag tycker verkligen om Yankee Candles ljus. De doftar länge, de har bra brintid och så. Och de har otroliga dofter som fyller hela hemmet liksom. Men det här heter Autumn Nature Walk. Och det är alltså en väldigt fräsch, doftar lite skog, lite citrus. Den är helt magnifik, jag ser jättemycket fram emot att tända den. Jag har så mycket ljus igång och jag älskar doftljus. Och nu kommer vi verkligen till ljussäsong. Så den köpte jag. Och jag köper faktiskt majoriteten av mina ljus på Lyko. För att de har alltid så jävla bra kampanjer på ljus. Så jag länkar den givetvis nedanför. Sen köpte jag ifrån Lyko. Jag har gjort några betalda reklamsamarbeten tillsammans med Lyko tidigare. När Lyko har haft de här Lovables-kitten. Men det här Lovable-kittet var för bra för att inte köpa. Så jag köpte den här. Och det här är alltså då tänkt typ lite som en, det är en box som Lyko har. Tänk lite typ Look Fantastic Glossy Box-grej. Såna här limiterade boxar då. Som de har lite då. Det är ett skitbra pris. Och jag ska visa er supersnabbt vad som är här i. Den kommer alltså i den här. Och det är för några saker specifikt som jag köpte den. Jag ska hojta. Först och främst så är det en fullstorlek Cechevi. Jag vet inte om man säger så, men det är deras topcoat. Jag går ju och gör naglarna på salong som ni vet. Men det här är en av de absolut bästa topcoaten i världen. Och den ska jag faktiskt ge bort till en specifik person. Inte så att jag är såhär, åh jag köpte den för att ge bort den. Utan det är en specifik vän som jag vet kommer älska den här. Sen, det här var en av de saker som jag var mest taggad på. Det här är Iduns Ready Set Refresh Spray. Det här är alltså deras nya setting spray. Jag har den här, men den är snart tom. Den är kanske halvfull, I don't know. Och den är ljuvlig och den är så himla snygg. Även den fullstorlek. Sjukt bra. Sedan är det någonting som är nytt för mig. Och det är från Nakomi. Och det, eller jag tror att man säger så, Nakomi. Alltså next level är det ju. Skitsamma, jag säger Nakomi. Jag har sett att flera säger det på internet. Det här är deras retinol och bakuchiol. Full size. En av mina absoluta favoriter. Det här var det, en av de sakerna som jag köpte den här för också. Den här, jag tror att jag köpte hela den här necessären för 399. Tror jag att jag betalade. Och värdet är helt vansinnigt. Jag länkar såklart nedanför. Men det här är LO Cosmetics deras lengthening mascara. Ett av de bästa släppen som LO Cosmetics någonsin har gjort. Helt vansinnigt grym mascara. Och jag... mina är slut. Så... skitbra. Hade absolut kunnat tänka mig att köpa något mer. En av mina absoluta favoritprodukter är
punkt är ju Late Cream Concentrate ifrån Embryolysse. Jag älskar den här med hela mitt hjärta. Och jag ville köpa den här för jag ville ha den lilla storleken. Jag har liksom den stora tuben och jag vill ha den lilla storleken så att jag kan ha den lite lättare med mig och sånt när jag reser. It's a must for me. I really love that. Sedan är det några saker som jag inte har testat. Ja, det kanske... Oh, just det! Smashbox Primerizer är med. Och det här är ju en av mina mest använda primers. Ni vet att Milk Makeups Primer är ju min favorit just nu. Det vet ni ju. Men Smashbox Primer så är liksom, det är den OG primer. Jag älskar den här. Det här är en bebis, obviously. Det säljs i den här storleken också om man är sugen på... Förlåt att jag sparkade på er. Så jävla ivrig, hörni. Men det är i alla fall 10 mil. Den säljs i den här storleken. Svinbra, fuktgivande primer som får ditt smink att hålla längre. Men sen är det i alla fall några saker som inte jag har testat i den här, som jag ändå är excited about. Och det är Murad's Glycolic Acid, nej, jo, Vitamin C och Glycolic Brightening Serum. Det är ifrån Aveda, en liten Deep Moisture Hydration Mask. Det är en fullstorlek ifrån KMS som är ett skitlyxigt hårmärke, deras Cleansing Mist. Den här har jag sparat ifrån en kalender, det kanske till och med var Lykos, jag minns faktiskt inte. Men det är i alla fall... Ja, superspännande på att testa. Sen är det två stycken produkter ifrån We Do som är nya för mig. Och We Do har vi fått deras Moisture Shine, shampoo och balsam. Och... Rimmel's Kind and Free Pressed Powder. Och det är, jag slängde iväg lilla den här jävla, oj, ser ni mig? Aj. Jag slängde iväg lilla puffen. Men det här är alltså ett setting powder som jag inte har testat, så I'm excited about that i fullstorlek. Och det var ju en helt bra deal. Alltså ni såg ju hur mycket grejer det var i den här lillen för liksom 399 spänn. Jag kunde inte låta bli. Au. Behövde jag allting? Absolut inte. Kunde jag låta bli? Nej. Sen köpte jag... Oh my god, I'm crazy. Makeup Stores hård tvål till borstar. It's back. Och jag köpte 5 stycken. Det här har varit den bästa. Och nu menar jag, förlåt för prasslet. Den bästa borstrengöringen som någonsin har gjorts på jorden. Och det har jag inte... Jag har inte ändrat åsikt på 5-10 år. I don't know. Jag vill inte använda någonting annat. Men de har gjort de förpackningarna nu. Det heter brush och sponge. Så man får en liten svamp som man kan swirla i. Skitbra. Och tvålen ser då ut så här. Den kommer också i en liten burk. Någon skrev till mig idag på Instagram att den är lite omgjord. Att den inte luktar likadant. Jag vet inte. Jag blir lite orolig. Jag förstod det som att de inte, alltså jag har förstått det som att de inte har ändrat den här överhuvudtaget. But I could be wrong. Jag ska tvätta mina penslar snart så att jag kommer uppdatera er. Men this is the best one. Obviously. Vi har ju levt i panik sista året för att den inte har funnits. Sen köpte jag någonting som jag är så jävla taggad på. My god. Det här är Kimchi Chick. Och de har någonting som såg helt fucking meatballs ut på internet. Och jag köpte alla 4 färger för att om den här går viral nu, då dör jag. De kommer i en sån här liten pott och det är alltså glittergeléer. Det här är i färgen Super Bloom som är en multichrome, lite rosa lila glitter. Om vi ska testa den, om vi ska. Och det finns som sagt 4 färger, jag köpte allihopa. I didn't even care anymore. Det var den rosa, sen finns det en som är mer blå som heter, jag visar er väl dem, det är ju ändå en haul, som heter Super Galactic. Lite jävla dum förpackning om jag ska vara ärlig, så jävla onödigt. Oh my god! Jag har sett att de här är på väg att gå viralt, jag bara... Alltså jag såg den överallt, jag vet ibland inte om TikTok lurar mig och bara är så här: vi vill att du ska köpa det här, och så lurar de mig och så köper jag saker ändå. Men alltså jag tänkte bara det, när de här, om de här är bra, då är det kört. Sen är det Superstar som är, nej! Hela åkte ut i en bit. Oh my goodness. Oh my lord. Herregud. Okej, ska jag få upp den här i en bit. Åh, det gick fan. Okej. Den är... Ja, det gör ju inget. Den åkte i alla fall ut. Var lite försiktigare.
Nu ska vi se ifall jag kan få upp. Gud, nu blev jag helt till. Men ska jag visa den sista också innan jag tar upp den där kartongen igen. Sedan är det den sista färgen som heter Supernova. Nej, lägg av. Okej. I'm excited. Gud, den där ser så fin ut. Kolla. Åh, gud, jag älskar glitter. Ärligt talat, finns det någonting? Jag ska ta tillbaka min stackars lilla kartong här då. What? Finns det någonting i hela världen som jag älskar mer än glitter? Det är ju fan tvekmacka alltså. Om jag bara får välja en sminklook så är det allt med glitter. You decide yourself, just get me some glitter. Sen då? Gud, vad har jag handlat? My goodness. Sen har jag handlat, alltså jag kunde inte låta bli. Ni vet att jag älskar Marc Jacobs, jag har gjort ett betalt reklamsamarbete tillsammans med dem i år, alltså i höstas. Och samtidigt som jag gjorde det samarbetet, för att jag gjorde det med deras Perfect Doft, som är en av mina absolut mest älskade parfymer, jag absolut avgudar den. Det var ett så roligt betalt reklamsamarbete att göra. Men då gjorde Johanna Jonsson, som jag, ni vet, min vän, ni vet vem hon är, hon gjorde ett samarbete med den här doften som heter Ever So Sweet Fresh. Ever So Fresh, gud snälla. Och alltså jag har velat köpa den sen dess och bara, men vet du vad Margareta, nu har du köpt adventskalendern för 16 miljarder kronor. Det går inte, du kan inte. Och nu när kalendern är över, jag bara unna dig. Alltså för det första, oh my lord, jag köpte den lilla givetvis. Men alltså, fuck it, den är så fin. Det här är alltså Ever So Fresh och det här är den finaste. Nu har jag lite annan parfym på mig idag, men jag måste bara... Åh! Oh! Jag har doftat på den i butik för övrigt, men... Den är verkligen så fräsch, lite söt, blommig. Ja, men alltså jag dör. Och jag var bara tvungen, och hur fin är inte den här flaskan? Jag älskar när de fortfarande har toppen och det, trots att det är en 30 ml flaska. Så den fortfarande känns lika roligt så. Åh, gud vad gott den här luktar. Åh, okej, jag dör. Borde jag lägga tillbaka den här i? Nej, fuck it. Sen då, för det första så köpte jag en ny sån här. Den här har jag på mig idag. Vi har pratat om det förut, ni ser ju hur mycket jag redan har använt. Alltså det här är alltså Maybelline's Perfector Instant Anti-Age Perfector 4-in-1 Glow. Det här är The Charlotte Tilbury Dupe. Jag har pratat om det på TikTok, jag har pratat om det på Instagram. Och jag köpte faktiskt en färg till, för jag ville bara se hur lika de var. Det här är Fair Light, jag har light på mig idag, som jag tycker är lite mörk i vissa färger, eller vissa ljus liksom. Så jag köpte en ny sådan. Plus att den där går ju viralt så in ett helvete just nu. Så snart kommer den inte kunna gå och få tag i någonstans. Sen vet ju ni det då att Charlotte Tilbury, tänkte säga, jag ljög, Kat Von D, nej, det får, så får man inte säga. KVD Vegan Beauty, som tidigare brukade vara Kat Von D, hon har ingenting med företaget kvar att göra. Det har ju släppts på flera ställen än Sephora numera. Bland annat Lyko, Kicks etc. Och jag fick några grejer ifrån, nu ska jag slänga iväg min stackars jävla kartong här. Hej då med dig. Då i alla fall så fick jag några saker i mitt förra samarbete med Lyko. Eller ja, nu blir det för... Ja. För ett tag sedan i min Lyko-video så fick jag några grejer från det. Och jag kompletterade bara lite för att jag tänkte att jag skulle göra ett litet... Jag skulle göra en KVD Vegan Beauty, tänkte jag, video. Jag köpte ett Everlasting Blush i färgen Fox Glove. Som då ser ut så här. Åh, för det första ser jag snygg förpackningar. Och kolla bara. Oj vad fin färg. Så där köpte jag i det, och den heter Intense Bloom of Color. Gud, jag skulle skrapa av mig glittret på benet, det gick fan inte. Fox Glove Blush. Sen köpte jag deras, alltså ni vet ju att jag har älskat, alltså jag brukade ju älska KVD Vegan Beauty när det var innan allt med, åh nej den här är sönder. Innan allting med, nej, sönder tror jag. Nej, den var bara sjukt dammig. Gud vad konstigt. Jag brukade ju älska KVD Vegan Beauty när Kat Von D ägde företaget. Och sen hände ju allting med skandaler och sånt runt henne. Och då slutade jag använda KVD Vegan Beauty i otroligt många år. Men nu känner jag mig ändå redo att testa igen. Och det här är alltså deras kontorpalett som har varit så jävla viral. Fast det här är då den med bara två färger i för light. Och den... I bet I will love that. Och det sista jag köpte ifrån KVD Vegan Beauty var en till av de här dazzle-sticken. Jag fick en sån här ifrån Lyko. När de släpptes då. Men jag var tvungen att ha den här färgen också. Jag vet. Kolla bara på den här färgen.
Det här är alltså Electric Bolt Dazzle Stick. Oh, jag såg någon använda den här på Instagram häromdagen och bara, oh, I'm gonna need that. So I bought that. Älskar att köpa saker. Det var allting som jag köpte från Lyko, en jävla massa. Sen då, när jag var i Stockholm, jag tar upp en påsetaget, så besökte jag Kicks. Och, alltså, vi har ju Kicks här i stan. Två stycken, vi har tre stycken till och med. Vi tar en liten slurk cola så jag inte så tar i munnen. Vi har tre stycken Kicks-butiker till och med. Och vi har ju det mesta i sortimentet som även Flagship och de har. Även här. Och jag känner att det är kompletterat med webbhandeln. Så behöver jag sällan gå på de stora Kicks-butikerna, typ Flagshipen och så, när jag är i Stockholm. Men jag kunde inte låta bli det här. Och det här blev en jävligt dyr historia. Jag köpte hela Kylie Cosmetics julkollektion. Och jag kommer inte öppna de här eller sorta dem och så. Men jag ville visa. Jag köpte allt utan de flytande highlighten. För att jag tänkte att vi skulle göra en video. Om det är någonting som ni vill se, så tänker jag att vi gör det. Jag köpte i alla fall, jag ska visa hur de ser ut. Så här bara. Det här är liquid lipstick kittet då. Så jävla gullig. Sedan är det Kylie Jenner highlighter i färgen Winter Rose. De är tejpade till och med. Så jag tar inte ut dem förrän i videon. Jag ska göra en full video på dem. Vill ni se dem på Instagram eller här? Det var en ganska dyr kollektion, så jag tänker att jag kanske gör en YouTube-video. Sedan är det i alla fall blush och highlighter. Cheek Quad, också tejpad, så jag orkar inte bry mig nu. Och sen är det då ögonskuggspaletten. Och den är så jävla söt. Så jag köpte alla de sakerna. Gjorde jag. Och det enda jag sket i var ju då den flytande highlighten. För att jag kände att jag hade både cheek och en highlighter separat. Jag kan inte testa det i samma video. Så jag sket i dem. Annars köpte jag allting. Och är ni taggade på den videon, så snälla lämna en kommentar. För att då skyndar jag på mig med den. Sen så fick jag lite prover och sånt, det behöver vi inte visa kanske. Men det sista jag köpte var ju från Smashbox och Becka då. Becka har ju gått i kraschen, som ni vet, de har konkat. Men de har ju en av världens, och då menar jag världens bästa color correctors. Kanske den bästa, om jag ska vara helt ärlig. Och jag har inte haft den här sedan jag hade min från Becka liksom, som då blev discontinued. Men numera så finns den alltså att köpa hos... finns den alltså att köpa hos Smashbox. Och det är alltså Under Eye Bright Corrector. Den är svinbra, det är inget nytt för mig. De ska inte ha ändrat formulan, inget sånt. Och jag köpte den i Fair Light, eftersom jag är Fair Light. Så det var det jag köpte på Kicks i luringen. Sen då så var jag på Sephora. Och jag är ju helt jävla dum i huvudet. Alltså jag blir så jävla trött på mig själv. Hur ska jag hinna testa allt det här? Men det spelar ingen roll, jag är vad jag är. Ni vet att jag älskar mystery boxes. No shocker there. Och jag köpte faktiskt Sephora Favorites Holiday Superstar Kit. Det här kittet kostar... Jag ska ställa den här nu då. Påsen, ah, ja, den får stå framför mig. Det här kittet kostade typ 800 spänn tror jag. Och det här är då lite likt det där kittet jag öppnade från Lyko. Alltså att det är som en, ja, bara så bra. Och det är så mycket bra i den här. Jag ska se hur den ser ut på insidan, om jag kan visa er allting. Ooh, det ligger bara så här. Okej, låt mig visa allting. För det första så får vi en mini baby baby ifrån Milk Makeup, min absoluta favorit primer. Jag har fått en fullstorlek beauty blender. Min systers absoluta favorit cleanser, så den ska hon få. Det är Fresh Soy Face Cleanser. Vi har fått en mini hyaluronic acid serum. Det är 30 ml dock, ifrån Inkylist. Vi har fått ett lip gloss ifrån Fenty. Det här är min absoluta favorit formula på läppglans. Och det är i färgen Pink Dragonfly. En liten mascara ifrån Too Faced. Vi har fått Fenty Skin Total Cleanser. Jag tyckte att den här var bra. Vi har fått en liten Charlotte Tilbury The Magic Cream Magnifique. Vi har fått en eyeliner ifrån Tarte. Den här exfolieringen ifrån Wishful, som är Huda Beautys hudvårds underdel. Fullstorlek mascara som är skitbra ifrån Sephora Collection. Vi har också fått en 15 ml Beauty Flash Balm från Clarins, som är en sån riktig askungeprodukt. Vi har också fått Pixi
Oasis Rose Tonic som är svin nice. Och absolut inte minst så är det Living Proofs Volume Spray. Ger textur och jättemycket volym i rötten och sånt. Jag absolut älskar Living Proof. Och alla de här grejerna fick man då för 800 spänn. Jag tyckte det var sjukt värt. Det är så mycket i den här som jag kommer behålla. Det är bara någon produkt som jag känner så här. Till exempel Fresh Cleansen är skithärlig. Men det är min systers absoluta favorit. Så hon kommer att få den. So that's what's inside of that. Jag kommer såklart att göra någon typ av någonting med det. Sen köpte jag från Tarte. De här är lite mosade för att jag flög hem sist ifrån Stockholm. Det här är julkollektionen ifrån Tarte. Och jag köpte allting, tror jag. Jag tror att jag visar här. De här kommer jag definitivt göra någon typ av content med. Vill ni ha TikTok, vill ni ha Reel, vill ni ha YouTube, säg, let me know, så fixar vi det. Men det är två stycken ögonskuggspaletter. En som är lite mörkare med lite gröna och blåa, och en som är lite ljusare med skimmer, bruna, ni vet, lite neutralare. Och de är så fina på utsidan. Så den köpte jag. Och sedan har de då också släppt en The Blush Authority som också är i julgrejen. Och här brukar det vara några limiterade färger. Alltså kolla bara. Kolla. Några limiterade färger. Och några original. Och färgerna i den här är Polished Gemstone Refined Looks Face It och Park Ave Princess. Och Park Ave Princess här är ju en bronzer, men funkar jättefint som blush också, för den är väldigt väldigt god. Så den köpte jag. Jag brukar sällan köpa Tarts julkollektioner, men någonting med den här kollektionen bara, I'ma need that. Så, I'ma try that. Sen köpte jag det här lilla minikittet ifrån Rare Beauty. Det här är deras mini matte lip duo. Och det är i färgen Kind Words. Och det är alltså en liten lip liner och ett litet läppstift ifrån Rare Beauty. Och jag absolut älskar, avgudar Rare Beauty. Men jag har inte testat läppstiften och läpppennorna än. Sen köpte jag Born This Way Ethereal Light som är Too Faced nya concealer. Det här är tredje i Born This Way-serien. Och den har också gått dunderviralt på TikTok. Så den här ska jag inte ens skulle testa. Jag köpte den ungefär i en milkshake, men den känns fan lite ljus nu alltså. Men ja, den är i alla fall där. Och den har jag hört så mycket bra. Det ska vara en Illuminating Smoothing Concealer. Sedan så köpte jag två stycken saker till. Och det är de dyraste. Det var de här jag gick in på Sephora för. Det här är Hourglass julkollektion. Och nu ska vi se, det är bara tester kvar här, Iva. Yes. Alltså, de är så fina. Ni ser ju på utsidan, men kolla här. Det är alltså en elefant. Ser ni vad gullig? Och nej, men kolla. Jag älskar ju Hourglass palett. Jag vet inte hur många jag har nu, 10 stycken kanske. Och jag vet, det är helt vansinnigt. De här kostar typ 1000 spänn styck, men alltså jag kan inte låta bli. Det är 2 stycken finishing powder, 1 strobe powder som är deras highlighter, en bronzer och 2 blushes i den här då. Och det är alltså den som är, det här är den som heter lite lite ljusare hud, tror jag. Och sedan är det Hourglass då, och det är Tiger. Och ni ser ju vad fin den här är. Alltså I cannot, det åkte larmet åt fanders. Jag har betalat för den själv, oj oj. Jag har inte stulit den, men larmet följde med. Jag bara skojar. Det här är då Tiger, men alltså nej. Ni ser att den här är mycket varmare, bronsigare. Och jag behöver egentligen inte den här, men jag tänkte att efter att jag har testat den här så kanske jag kan ha den i mitt professionella makeupartist. För det sminkar ju ändå en hel del. Så det går absolut att testa den på ett hygieniskt sätt. Så att det är inga konstigheter. So that's what I bought at Sephora. Och det var bara tester kvar den där, eller? Han fick jag för att testa det då. Åh, han fick en liten Milk Makeup mascara. Den här är skitbra. Deras senaste mascara. Men det var det som jag köpte när jag var i Stockholm och från Lyko då. En hel del, jag vet att jag är helt galen. Ni får respektera, eller ni får försöka förstå och motivera genom att det här är mitt jobb. Lämna kommentarer på allting som ni är intresserade av att se. Är det någonting som ni vill att jag ska göra någonting med, etc. För att det gör jag gärna. Jag gör både TikTok och Reels. Och nu är det vanlig content, även om kalendrarna kanske inte riktigt är över. Så är det ju ändå en hel del vanlig content framöver. Så kika in på det. Så tycker jag att vi hörs very soon. Hejdå!